Hade vi pennan? Ja, pennan ligger där. Ja, men vad bra. Behind the scenes. Men vadå? In. Ja. Ja, precis. Okej. Är vi beredda? Det är ju bilen. Jag sa att okej. Vit. Du ska köra. Du ska säga. Vill du höra det? Ja, oh, just det! Hallå! Jag trodde vi skulle klippa där. Okay. Jag kan man säga någonting då? Nej, den här gången behöver du inte säga någonting. Okay. Utan bara kolla mot... Ska jag säga då? Nej, du behöver inte heller säga någonting. Så får vi bara en bild på Irma. Så du kan säga... Här... Men flytta på det, okay. Allvarligt! Det är varmt nog! Okej, okay, jag vet... Åh, just det, jag skulle ha min... Okej, och så kör vi. Och... Varsågod, det är du som ska börja. Arvid, kan du flytta lite närmare Hugo? Så, perfekt. Nej, men vad skulle du säga där ute? Nej, nej, det är så bra. Kom här, få någon till. jag hade ju såhär, men ni blir uppe, då blir man såhär, nej, man ska inte. Min farmor brukade berätta den här historien. Wow, och, vadå? Jag tittade på Stina och gjorde såhär, hon bara. Couldn't care less. Jag kollar aldrig på Stina igen. Jag tittar på er, både dig och dig. Så. Jag brukade berätta den här historien. Stina! Lite hugga, men du vet att hon kan klippa bort ljudeffekterna. Så du blåser. Ja, jag blås på, du. Ja. Men det liksom blås. Oh, han visste inte det, det är därför! Ah. Det är så, vänta. Vad är det nu? På där, så. Eller, nu filmar vi. Grabbar! Jag filmar. Hallå, ni kan gå. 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 Stina! Såg ni det? Vadå? Ah! Jaha, är det roligt? Liksom lite stav. Jo, jag kom på en idé. När du tittar på såna som du gjorde, då smäls de igen. Ja. När man tittar upp så ni får ha liksom lite, ni får sticka ut från bilden. Ska vi inte filma lite längre ner på den där rakning för bruna skylten? Men när, eller så är det ju det. Det är ju som ett spel. Ja, men det, man vill ändå inte ha bilden. Men man kan ju filma ganska långt. Det spelar ingen roll. Man ska filma det. Maja? Fokus. Okej, ska vi se. Och så kan ni börja gå.